det där lät inte bra. När du ska spela måste du se till att ditt instrument är välstämt. Jag ska visa hur du kan göra. Du kan till exempel använda en kromatisk stämapparat. Den visar vilken ton du spelar, om tonen är för låg, för hög eller om du har rätt frekvens. Eftersom jag har stålsträngar på mitt instrument så kommer jag använda finstämskruvarna. Börja med A-strängen. Den stämmer man till 440 Hz. När den gröna lampan lyser är jag nöjd med den strängen tills vidare och går vidare till D-strängen. Till G-strängen. Och till C-strängen. Alla fyra strängarna en gång så börjar jag om från början och kollar så att kvinterna låter bra. Nu lät det mycket bättre.